Okej, då tänkte jag dra några vanliga besvär i eller runt knäleden som man kan drabbas av som löpare. De är ofta av överbelastningskaraktär, det vill säga att man har plötsligt ökat mängden löpning. Till exempel på våren efter att inte ha sprungit någonting på vintern så börjar man nu springa. Det behöver inte vara så mycket, det kan vara 2-3 gånger i veckan, men det är ändå en avsevärd ökning jämfört med vad man tidigare har sprungit. Okej. Smärta på knäts utsida, ganska vanligt, beror som regel av två olika orsaker, en av de här två. På utsidan av låret så går något som kallas för IT-bandet. Det kommer från en muskel här uppe, tensor fascia lata, och från sätesmuskulaturen, gluteus maximus, så fortsätter det här bindvävsstråket på utsidan av låret där det passerar knäledens utsida och fäster på underbenet. Det ligger och glider här över utsidan av knäleden. Man kan få ett friktionsproblem och det är det som man kallar för löparknä. Det typiska är då att man är ute och springer och efter 1-3 kilometer så börjar det göra ont i den här regionen. Ibland strålar en bit upp på lårets utsida. Fortsätter man springa så förvärras smärtan och ofta till den grad att man har svårt att fortsätta springa längre in i passet.